Let's go! Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt GTA Race här med Figgen. Hej Figgen! Hej Whippy Bippy Bippy Whip! Och Polski, hej Polski! Hallå! Och nej, vad... Vad hände med min vy? Folk undrar så här, varför ligger alltid Whippy först? Nej. För han har kört här! Jag har inte ens börjat än! Nej. Varför regnar det? Nej, inte här! Ingen checkpoints här! Nej, ligger först menar jag inte. Jag menar varför jag får starta först, det var det de frågade. Det är för att jag startar playlisten. Figgen, vad gör du ens? Ja, ta det lugnt och balanserat. Jäklar. Wow. Det regnar. Wow, som IRL. Det gör det faktiskt. Gör det? Inte. Det regnar som fan. Nej. Här regnar det absolut inte. Men du är bara regn hos dig. Jävlar. Hej hej. Alltså. Den kom jävla stånd, fruktstånd där. Enklaste vinsten. Ja, GG. Är det så? Gubbar, nu tar vi helg. Wow! Nej, vad fan, jag trodde jag hade världens tid på att ta i kapp. Det var den tråkigaste banan jag varit med om. Usch, vad jag var snäll. Minut. Jag ångrar mig. Jag har vunnit 99, rest förlorat 900. GG, grattis. 10%. Gratulerar. Oj, vilken konstig start är det? Ja, jättekonstig start faktiskt. Jag kommer att trycka mig igenom er båda två. Gör inte det. Nej. Here we go! Jävlar! Oj. Nej. Det var inte starten Whippet ville ha, kan man säga. Det var inte det jag hade tänkt mig, nej. Gud vad det slirar! Jag tänkte jag skulle... Det är för att det regnade förra gången. Jag tänkte jag skulle göra världens wallride här. Mycket orm här. Mycket orm. Fingern! Oh. Kunde ha gått illa. Landa på mig där. Det hade du inte tyckt om. Nej, vadå mycket orm? Jaha, mycket rör. Den här biltrattsjäveln vi hatar. Jävlar vad rör det var. Oh shit. Jag tror det blir DNF. Karlsson på taket menar du? Det är så jävla långt mellan waypointsen också. Fredrik på taket. Är inte Karlsson på taket lite äcklig? Lite läskig. Ja, han är riktigt äcklig läskig. Han är lite så som Figgen. Skärp dig. Jag är bara tjock, jag har ingen propeller på ryggen. Visvasa! Fin bil. Du kan vara fin. Betting cancel. My app. Hahahaha! Varför ska jag kolla på min jävla inställningsplan för? Så dumt! Vad dumt! Jag spelade på min inspelningskam. Du, jag tror jag har fått en custom-bil, by the way. Såklart du har. Nej, men på riktigt, det står Whippet på den. Hur? Jag valde ju den svarta! Men vad är det här för trappor då? Whippet är dopad. Jag är inte det. Det här är någon jävla idiotbana. Vad är det för jävla trollbana? Hallå, Whippet. Var det gött? Nej, fan. Jag får starta om det går snabbare. Vad är det här för någon jävla bana? Vad är det för monster? Hemskt! Alla fin! Hur fan kom du hit? Ja... Ja men rav! Figgen är långt borta. Alltså seriöst! Polski, tog du rätt hål direkt eller? Nej. Det är Figgen som tog rätt hål. Fan! Jag har inte kommit igenom den där än. Ja, det gäller. Ja men skämtar du med ditt jävla svinhål? Vad är frågan om? Yay! Här kommer man ju inte över på den här rampen. Den där rampen kommer man ju inte över på. Nej, du får ta en annan ramp. Du skämtar. Men det här är du också slow på. Du är slow på båda ramperna ju.
Vad är det för jävla skit? Ja, du väntar, det kommer mer skit. Käften! Okej! Hej, hej. Fan vad dum bana. Ah, vilket sneaky! Vad är det här för något jävla dumt alltså? Det är Jigsaw Returns, heter den. Ja, det här är bara skit. Whip it until first. Nej. Men frågan om... Mannen! Fan vad det tid du tog! Hej, som tätt! Men du driver. The drive. Hallå? Vad är det för någon jävla skitbana? Jag hittar igenom! Yay! Hur då? Ja, man skulle åka tillbaka. Jo, vi åkte tillbaka, men det... Hur har han gjort det här? Det är dock imponerande. Här är en checkpoint. Hur fan kom du? Hur fan kom du till den checkpointen? Jag har den säkert. Jag vill veta hur man kommer ner till den här, motherfucker. Det här är inte kul. Nej, det här... Figen, hur hittar du det hålet? Jag åkte, alltså... tillbaka igen, typ. Ja, men det gjorde någon det... grå massa, typ. Jo, där är vi ju nu också. Men vi kommer ju inte ner till... Jo, här. Vi kommer ju inte ner till... Det här var uppe. Motherfucker, liksom. Hittar det. Va? Andra sidan. Är ni klara? Åh, gud. Vad är det för någon jävla trolleriverksamhet? Trolleri, trollerö. Ofta! Ja. Röv! Habanero! Fan, vad irriterande det där. Hallå. Hallå. Nu då? Alltså, snygg bana du vet. Intressant koncept, men jävligt jobbigt. Ursäkta, hej! Flytt på det. Jag har aldrig kört en sån här bana innan, så det ska nog skälla för. Hej, vi bit. Nej! Jo. Nej! Men visst är respekt här. Fast nu är ni i kapp, nu har jag ingen respekt kvar. Nej, det är skit. Varför är du här? Ni leder ju Polski. Ja. Därför är det ett jävla jobbigt hopp här. Men ut med den då! Nej. Tack. Nej. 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 Alltså. Jag vet att det för fan är wrong way, din dumma jävel. Majsplätt! Intressant bana, den här gröna i slutet. Nej. Grön! Grön? Nej, men där man slidade. Ja, ja, exakt. Figgen entered first, hur fan funkar det då? Vad fan är det här nu då? Jag säger ju det, jävla bra tumnaglar här då, men... Ra! Okej. Okay. Det kan du ha varit nära, lätt som. Nej. Wow, roligt med den gröna där. Gröna? Ah! Försökte fuska. Det går att fuska. Längst bort på första. Hoppar bara rätt över. Ska han komma över här så? Alltså jag kommer i DNF, men... Nej. Nej, Polski är inte inne. Det är han inte. Jag vann, ja. Vann gjorde du inte. Nej, jag kom in. Nu är det så whippigt. Jag kom tvåa, jag vann, jag tar det som en vin. Du kan åka rätt över där. Ja, okej. Nej.